Ja, då slog klockan 9 och vi ska alldeles strax dra igång vårt sista av tre webbinarier som handlar om våra MQS-produkter. Idag kommer vi att prata om Pextra Plus med nya funktioner och servicecylindern, även visa hur den funkar på plats och ställe. Så att det är ett ganska spännande webbinarium som leds av Lasse Lindblom och Per Hammarström. Jag själv heter Anders Berghagen, säljchef, och många av er har ju varit med på några av de här webbinarierna. Så att vad jag tänkte göra nu är att jag tänker väl ganska fort och inte lägga ner så mycket tid på de här introduktionsbilderna som ni har sett ganska många. Jag drar igenom dem lite snabbt för att sen direkt kasta oss över våran presentation. Och som sagt, det här är ett nytt koncept vi testar med inspelade filmer som då vi kan använda i många olika forum vad det lider. Och de här kommer också ligga uppe så man får möjlighet att ladda ner och titta på dem efteråt om det är någonting man funderade på. Men som sagt, frågor tar vi gärna. Vi tar gärna frågor via den här chattfunktionen som vi har. Och vi har också då möjlighet att ta emot frågor såklart via e-mail, och det jag har då e-mail anders.berghagen@dormakaba.com eller till min kollega som är ansvarig för den här sändningen och marknadsföringen, Stina Berg, på stina.berg@dormakaba.com. Men inte så mycket snackat nu, jag går vidare. Det här är vad vi kommer prata om idag. Jag kommer dra ner den här välkommen-grejen ordentligt för att som sagt alla utav er har ju varit med och lyssnat till det här tidigare, där vi presenterar vårt bolag. Jag ser det på listan på er som är anmälda. Så att vi kommer då titta på den här videon som Lasse och Per kommer att tala i, och sen efteråt kommer vi ha en frågestund. Och som sagt, ladda på med frågor nu. Det är alltid kul att få frågor, och jag vet att grabbarna gillar att få frågor om de här grejerna. Snabbt kommer jag bara nu att rassla igenom de här bilderna om vårt bolag som många av er har sett. Vill inte trötta ut er för mycket med dem. Det här är ju den bilden som visar att vi har slagit ihop bolagen den 2015, som många av er känner till. Den hopslagningen gick sådär får vi säga, men är över nu och funkar väldigt, väldigt bra. Det vi har produktmässigt har ni också sett tidigare, våra olika produktområden då, allt ifrån dörrautomatik i dörrstängare ner till tjänster i form av specifikationstjänster där vi kan hjälpa er som återförsäljare och även slutkunder och även byggare att specificera en dörr eller vad det nu tänks behövs svaras. Vi jobbar på olika industrier som vi vet, och våra värden, det är väl kanske det viktigaste, våra värdeord som är viktigt idag är ju det att vi sätter kunden först i hela bolaget, och även när vi kör våra utvecklingssamtal så jobbar vi med de här värdena. Så att kunden först och att man kan lita på sig är väl de två stora bitarna som jag vill att ni tar med er. Ni har säkert hört det flera gånger tidigare. Vi är då 16,000 anställda i 130 länder och har funnits i 150 år. Känner ni till sedan tidigare. Produkterna ser ni här lite mer live så man kan få en känsla av vad det är. Door Hardware är som vi kallar då, och det är allt som har med dörrstängare att göra. EAC är passage, entrance är slagdörrsautomatiker och gater och sånt där. Glas, hotellsystem, mekaniska system som vi kommer att prata om idag. Vi har våra kassaskåpslås och så har vi våra nyckellösningar, det vill säga nyckelmaskiner som säljs, inte utav oss i Sverige utan en annan kollega. Samma sak gäller med i glas och även de här flyttbara väggarna, och det finns både vertikala och horisontella flyttbara väggar om man nu inte har plats för det. Och så kan vi erbjuda då tjänster i olika dess former. Det där var väl ungefär det jag tänkte säga, och har ni några frågor på de där bilderna får ni gärna höra av er, men då kickar vi igång det som ni är här för att vilja lyssna på, och det är ju då om Pextra Plus, och jag ser att det är Per som står redo att köra igång. Så här kommer den presentationen, och som sagt, ladda på med frågor nu så kan vi plocka upp dem efter den här presentationen är gjord. Så att om vi då börjar presentera MQS, Pextra och SAT-funktionen.
problemställningen om man tittar på det här med tillfälligt tillträde är ju egentligen att man är som fastighetsägare har ett behov av att släppa in kanske en hantverkare, eller nu är det ju väldigt populärt med ruttjänster, med städhjälp och så vidare i lägenheter. Leveranser kanske i viss mån skulle kunna vara aktuellt. Det här är ju något som historiskt kan man säga har varit inte ett problem, men en utmaning för fastighetsägarna, att man är inte så sugen på att använda huvudnycklar. Dels så har ju kanske den boende i boendemiljön vill så att säga inte släppa in folk utan att ha kontroll på det. Är man en boende i en bostadsrättslägenhet till exempel, så är man inte så sugen på att det springer folk i ens lägenhet när man inte är hemma. Så det är ju fler och fler motsätter sig den här typen av händelser då, i sin lägenhet. Det andra alternativet historiskt har ju varit dörrnyckeltuber. Vi har ju sålt ganska mycket dörrnyckeltuber genom åren. Där börjar det ju bli problematiskt att sätta in dörrnyckeltuber i många lägenhetsdörrar till exempel. Man har brandklassade dörrar, det är inte helt enkelt. Det krävs rätt mycket för att få till det. Även nya säkerhetsdörrar är det ju nästan inte omöjligt att sätta dörrnyckeltuber i. Och sen har vi ju de eminenta produkterna som Patrik visade, där man som fastighetsägare kanske tycker att investeringskostnaden är lite för hög. Det är en bra lösning, men det är ju fortfarande ganska kostsamt med elektronik. Tittar man på våra konkurrenter så har vi ju, Assa har haft en lösning, C10-funktionen, under ett antal år. Vi har ju följt deras utveckling naturligtvis sedan de lanserade den funktionen. Och haft lite lösningar på gång under åren. Nu släppte ju, tror jag Eva var lite snabbare än oss med sin lösning som kallas för TAF, Temporary Access Function. Men vi har ju liksom letat efter en funktion som kanske tillför någonting till marknaden också. Inte bara kopiera en funktion som någon annan har gjort. Så vi har ju testat ett antal olika varianter och till slut kommer fram till att den här som vi nu, Dormakaba satt, som den kallas för Secure Access Temporary, är en enkel funktion som funkar på väldigt många olika typer av cylindrar som vi kommer att se. Vad man vill åstadkomma då, det är egentligen att ha en omställningsbar cylinder för en lägenhet. Lägenhetsinnehavaren ska kunna sätta den här serviceläge så att hantverkare har möjlighet att ta sig in i lägenheten eller i huset. Man ska bara kunna öppna den med servicenyckeln när den står i serviceläge. Och det är som sagt, som jag sa tidigare, ett alternativ till dörrnyckeltuber. Det som är unikt för våran lösning är ju att den finns för både oval och rundcylinder. Där våra konkurrenter bara kan göra den på en rundcylinder. Och det har lite att göra med den konstruktionen som vi fastnade för då. Och som vi sen godkände. Kundfördelarna då, som sagt, lägenhetsinnehavaren styr ju helt själv när han vill ge tillträde till sin lägenhet. Vi har ju under... Ja, sen vi lanserade den egentligen kan man säga, så har det funnits lite fördelar som vi har upptäckt på vägen. Så att säga. Och det är att vi kan leverera den i serviceläge redan från fabriken. Och det betyder att den går att använda som en typ av byggcylinder. Man kan alltså, genom att ha att den är ställd i serviceläge vid leveransen, kan bygget använda servicecylindern för att gå in i alla lägenheter egentligen under byggnationen. Och så fort de använder en lägenhetsnyckel så blockeras den här servicenyckeln bort. Och det gör ju att när till exempel vitvaror och sånt är levererade som är stöldbegärligt på byggen idag, så kan de låsa dörren och fortsätta liksom att jobba på resten av fastigheten. Där har vi också testat en ny, så det är väl en liten nyhet även till Sverige och Finland då, där vi har lanserat redan servicelinjen, är att vi kan också ha en bygghuvudnyckel idag. Nackdelen som vi har sett lite med att använda servicenyckeln som byggcylindernyckel är ju att skulle den här servicenyckeln komma på avvägar,
då har man tappat bort en nyckel som faktiskt kommer att gå att använda om cylindern står i serviceläge. Genom att införa nu en bygghuvudnyckel som flexas bort, alltså den tas bort permanent när man använder sin lägenhetsnyckel. Då är det ingen fara. Skulle sen när bygget är färdigt och om bygghuvudnyckeln har försvunnit så är det ingen ko på isen, utan man är säker i sitt system och man kan använda servicefunktionen ändå. Så det är väl en nyhet som kom. Vi har gjort några leveranser, jag tror det är två system som har gått ut med bygghuvudnyckeln. Och fördelen som sagt som vi var inne på, det är ju att fastighetsägaren slipper låna ut känsliga nycklar. Och det förenklar ju nyckelhanteringen då naturligtvis. Det man också kan tillägga är väl att vid ett cylinder eller dubbelcylindermontage så funkar servicenyckeln alltid från insidan. Och det betyder att servicepersonal som går in i lägenhet kan faktiskt låsa om sig inifrån om man har en dubbelcylinder. Eller att man kanske har en balkongdörr som man behöver komma ut på för att göra inspektion på en balkong till exempel. Då kan man också se till att servicenyckeln alltid går i de cylindrarna också. Så jag ska visa ett litet filmklipp på hur... Ja, inte riktigt än kanske. Som sagt, möjlighet att använda på valcylinder. Vi har en möjlighet att använda den här också med flexfunktion. Och för de som inte vet hur flexfunktionen fungerar, Lasse kommer att visa sen. Men jag kan bara förklara lite kort. Det är att man har tre generationer av nycklar. Så att skulle den första lägenhetsnyckeln försvinna, någon tappar bort den eller ja, den går sönder eller på något sätt inte går att använda längre, så kan man genom att ta ut en nyckel i generation 2, så fort man använder den nyckeln så har man kvittat bort den första nyckeln, så då fungerar inte den nyckeln längre. Så det är ett enkelt sätt att programmera om cylindern utan att behöva göra ett cylinderbyte. En av målsättningarna kan man väl säga när vi tittade på servicecylindern var också att någonstans hitta en enkel och pålitlig konstruktion som vi kan dels stå för rent kvalitetsmässigt, men också genom att ha en så förenklad konstruktion som möjligt förhindra att vi dyker på problem ute på våra sajter. Det är en patenterad lösning naturligtvis och det är en unik Dorma-Kaba-lösning. Vi har väl haft lite, vi kommer att se det, man ser det även på bilden här, att det sitter en liten knapp. Vi hade väl lite funderingar runt den där knappen, hur det skulle hanteringsmässigt fungera. Men på de systemen som har varit ute så har det här varit väldigt uppskattat, trots den här lilla knappen. Osynligt serviceläge, det är skillnad mot våra konkurrenter. Där är det så att man kan se på, genom att bara titta på cylindern när den står i serviceläge. C10-funktionen, C10 står ju för att man tar ut nyckeln i klockan 10. Det betyder att man bara genom att titta på cylindern kan man se om den står i serviceläge. På våran lösning så måste man fram och rent fysiskt peta på den här lilla knappen för att känna om den står i serviceläge. Så det finns fortfarande möjlighet att kontrollera att serviceläget är aktivt. Då ska vi se på en liten filmsnutt. Om den startar. Ja, titta. Så i ursprungsläget då så fungerar enbart lägenhetsinnehavarens nyckel. Så har man inte ställt den i serviceläge så fungerar alltså bara lägenhetsinnehavarens nyckel. Om man aktiverar genom att vrida upp det här aktiveringsstiftet till klockan 12, trycka in det och håller intryckt, ta ut nyckeln. Då är servicenyckeln aktiverad. Och servicenyckeln kommer att fungera ända tills man har använt sin användarnyckel igen och låst eller låst upp dörren, så att man har passerat det här lilla markeringssträcket med den här aktiveringsknappen. Då tas servicenyckeln bort så att säga. Så då fungerar den inte.
Detsamma gäller med den här vi pratar om bygg. Detsamma gäller det jag beskrev om den här bygghuvudnyckeln. Den deaktiveras också när du använder lägenhetsnyckeln. Så att så fort någon använt en lägenhetsnyckel så flexas bygghuvudnyckeln bort. Vi har tagit fram en instruktion på det här naturligtvis. För att det här är ju inte något man gör varje dag förmodligen. Som lägenhetsinnehavare kanske det händer en gång per år. Och då kan det ju vara bra att hur var det nu man skulle göra. Så att där finns det, har vi tagit fram både en instruktion för de två fallen kan man säga som det här rör sig om. Jag ska beskriva lite för det finns ett specialfall här. Men normalfallet så är det ganska enkelt. Och det finns, vi har också tagit fram en etikett för att sätta på dörrbladet. På fronten på dörrbladet. Det kan vara rätt så bra att kunna titta på när man gör det här. Att hur var det man gjorde nu då? För som sagt, det är inte varje dag man ställer den i serviceläge. Och som jag sa då så finns det lite specialfall. Det är en annan unikitet med vårat koncept är att vi kan dels hantera båda cylindertyper, rund och oval, men också alla låskister, alla typer av låskister. För där finns det också begränsningar hos våra konkurrenter att de kan bara göra det på en 360-graders kista. Vi kan göra det på 90-graders låskista, men med den här reservationen. Och det är att på en 90-graders låskista, typ DL 712, 1216, om det är en högerhängd utåtgående dörr eller en vänsterhängd inåtgående dörr, så måste man göra på ett lite annorlunda sätt. Och det beror på att när man låser en sån här högerhängd utåtgående dörr, när man vrider tillbaka och ska aktivera serviceläget med aktiveringsstiftet, då påbörjar man indragningen av så att säga, låskolven i kistan. Och det betyder att den är halvvägs inne, dörren verkar låst, men det kan räcka med att man sparkar på dörren så åker låskolven in och då dörren öppen istället. Och därför är det otroligt viktigt att vi, och det här har vi också tagit fram en separat instruktion på. Vi kommer att ta fram ett separat instruktionsblad till låsmeden. För vi har ju ett informationsansvar mot låsmeden. Och låsmeden har ju ansvaret för installationen. Så att de ser till att den som faktiskt bor i den här lägenheten får rätt instruktion. Och därför sa vi att det är bra att vi har en separat sån liten klisterlapp som man kan sätta på dörren. För då blir det rätt varje gång, förhoppningsvis. Som sagt, idag finns den för både oval och rund. Både klassade och oklassade cylindrar. Och som jag pratade om lite i början där. Satt cylinderdetaljer. Det här är ju en del av, vågar jag säga, liksom det starka med våran konstruktion eller med den här konstruktionen, det är ju just att det är extremt få detaljer extra. Vi har en speciellt borrad innercylinder. Vi har en fjäder, ett aktiveringsstift och en kula. That's it. Så det som tillkommer är egentligen tre saker förutom extra hålet i innercylindern. Och man har också tänkt till när det gäller montaget av det här så att borrskyddsstiftet, det som sitter på den här bilden till vänster, är det som håller fast aktiveringsstiftet. Så det är väldigt enkel konstruktion. Och den här bygger egentligen på våran flexfunktion. Så det vi gör är att vi flexar cylindern. Men eftersom vi har en fjäder och återfjädrande där så kan vi flexa tillbaka den utan att behöva lägga om den. Så det är egentligen bara en vidareutveckling av våran tidigare flexfunktion. Då ska jag visa den praktiskt här då. Och det är tänkt att jag ska visa både servicefunktionen och Malin säger att vi har gott om tid så att jag får även visa flexfunktionen. Jag kan ju fylla i lite där på det Per avslutade med egentligen. Det är som är kul med just servicecylindern för Pextra Plus. Det är ju att det är vi i Scambal som har tagit fram den här produkten.
Och det kan säga, det är inte helt lätt att få ta fram egna produkter inom koncernen bara för våran marknad. Så man var ju ytterst tveksam en gång i tiden när vi började jobba för att få fram den här produkten. Och jag tror att den femte varianten egentligen som jag har fått upp, som vi har testat och som vi till slut godkänner då. Och då kunde man liksom inte riktigt förstå vad vi skulle ha den till. Men nu räknar man med att lansera den i övriga Europa också. Så att den är bara lanserad i Scanbalt idag, Sverige och Finland, och på gång till Danmark som Per sa då. Och det är ju också en av anledningarna till, lite på Markus fråga angående expert där. Den här är ju handsydd för våran marknad. Och det anser vi ju att inte expert plus servicecylinderna idag då. Sen är det ju som Per säger, om vi ser en marknad för det här så givetvis tittar vi på det. Men vi vet ju, eftersom det är våran idé kan vi säga, att det är så här vi vill ha den. Också mycket roligt då att vi klarar alla typer av låskister. Det är bara liksom sättet som vi ställer den här servicefunktionen på egentligen som är viktig då, som Per poängterar. Och att vi har möjlighet till en ovalcylinder också här då. Så då börjar jag med att visa servicefunktionen då. Om vi leker med tanken att vi har den vanliga lägenhetsinnehavaren här då, som har sin originalnyckel här. I det läget nu då så funkar ju inte den här servicecylindern. Vi ser också hur enkelt det är att få in nyckeln även om man står från fel håll då, med den unika nyckelinföring som är på cylindern här då. Den funkar inte där. Jag ställer den i serviceläge då genom att vrida upp stiftet till klockan 12 här till aktiveringsläge, där vi har en liten indikering på cylinderhuset också. Trycker in stiftet och ställer den i normalläge där. Då kan man kontrollera här då att serviceläget är aktiverat genom att den här lilla knappen då är fjädrande. Det betyder då att vi har ställt om den för servicenyckeln här så att en hantverkare kan komma in i lägenheten. Och den går att använda obegränsat och även på insidan då. Och man räknar den, som vi säger, en SAT2-variant beräkningsmässigt då. Man ska kunna ha den på insidan för att man ska kunna låsa och låsa upp även inifrån. Om man vill låsa när man är i lägenheten. Det kan ju också vara en dörr som går igen av sig självt, att man slår igen dörren. Då skulle man ju bli inlåst annars om man hade en dubbelcylinder då. Och då går det även att lägga in den givetvis i altandörrarna som Per sa då. Så att den funkar ända fram till att man med sin lägenhetsnyckel då passerar det här klockan 12-läget. Då hör man att det knäpper till lite där. Så det räcker att göra den lilla egentligen vridningen där, så är stiftet stumt här. Och då har man kvittat bort den här servicenyckeln då. Så att i normalfallet så säger vi då, när vi har en 360 grader som vi kallar den för, en godkänd låskista eller låshus, då säger vi att man inleder med att låsa dörren som vanligt. Så. Och efter det så ställer man upp den i serviceläget, trycker in stiftet och vrider tillbaka den där. Hade det nu varit en annan 90 graders låskista, då för att få rätt funktion så får man ställa den i serviceläget samtidigt som man låser dörren. För att inte påbörja upplåsningen av regelkolven då när man ställer den i serviceläge. På den här funkar det att göra så, men hade det varit 90 graders låskista då, då hade man påbörjat egentligen upplåsningen av låset genom att göra. Sen ska vi då titta på flexfunktionen, så jag utmanar ödet här nu då att göra sånt här i direktsändning här. För ska det inte funka så är det nu det inte ska göra det. Vi har alltså våran lägenhetsnyckel generation 1. Den vanligaste varianten på flex, det är ju att man normalt sett har en flexning på huvudnyckeln och två flexningar som vi säger på lägenhetsnyckeln. Och vi säger då att vi som lägenhetsinnehavare har tre liv egentligen, tre generationer av nycklar. När man har en servicecylinder så kan vi poängtera då att vi lägger servicefunktionen på samma ställe i cylindern där man normalt sett har huvudnyckeln. Vilket gör att vi tar bort flexmöjligheten kan vi säga på huvudnyckeln. Men vi har fortfarande en unik egenskap då att vi kan ha flex som vi är ensamma om på marknaden på en servicecylinder kvar på lägenhetsnycklarna. Det innebär då att
när man har tappat bort sin nyckel. Gör vi så här, tror jag att vi tar bort de här så är det lite lättare att se. Och Per tar den där. Sen ska vi ta rätt nyckel också här så vi inte flexar alla flexningar samtidigt. Då går jag och kvitterar ut min generation 2-nyckel av hos låsmedlen exempelvis. Eller de som hanterar låssystemet. Och så fort som jag använder den nyckeln och passerar ett läge här då, så flexar jag den här cylindern. Vi flyttar rent mekaniskt stift in i cylindern. Och det här är nu den nya nyckeln som jag har lagt in då. Och så är det en tjuv som hittar Pers nyckel. Och den funkar inte längre då. Då kan vi visa här att även Malin är här och florerar runt här. Och hon funkar jättebra där nu. Men då vill jag göra slut med henne. Så att, så jag kvitterar ut tredje generationens nyckel här då. Och så fort som jag använder den där, då låste jag in dem. Men vi säger att jag gör en upplåsning och låsning. Då har jag kvitterat in då, eller jag har lagt in den här nyckeln då, den tredje generationen av nyckel. Och vi kan visa att Per, han kommer fortfarande, min gamla älskare, han kommer fortfarande inte in där. Och inte, inte Malin heller. Är du säker? Är du helt säker nu? Nej, ah, jag är inte säker. Nej, det gick inte. Ja, precis. Och det här är ju ett riktigt kinderägg skulle jag vilja säga då, med både servicefunktion, flex, ny nyckelinföring, ja, you name it. Det finns allt. Rena godispåsen. Ja, det var väl så långt. Vi kanske hade några frågor. Var det något vi skulle titta på mera? Ja, det har kommit in en fråga här, tror jag du kan svara på ganska snabbt, men finns det någon hjälpnyckel för att ställa cylindern i serviceläget? Finns ingen. Vi har tittat lite på olika alternativ då, men egentligen inte hittat något bra då. Det jag tror att man tänker på, det är då om vi säger att någon som är, har någon form av handikapp i händerna, som gör då att man har svårt att trycka på knappen för att ställa den i serviceläge. Österrike tittar på det då, men vi har inte hittat någon bra lösning på det än då. Peppar peppar, så har vi inte haft några indikationer på att det har varit problem på det vi har skickat ut än så länge då. Men givetvis vill vi ha en lösning på det då. Det har varit idéer om att man ska sätta ett nyckelgrepp som man skjuter på nyckeln då. Men då ska ju den vara liksom tillgänglig också, så att man hittar den när det är service då. Ja. På den. Så det är väl för mera... vad ska jag säga, handikappade eller äldre personer som skulle ha svårt då för att ställa den i serviceläge. Då. Så det finns ingen lösning idag på det då, gör det inte. Vi kan ju också säga att vi har 5 testsystem som vi hade installerade i 6 månader och innan den lanserades också. Då, som fortfarande rullar och går givetvis. Då. Bygghuvudnyckeln, flexningen där använder vi lägenhetsflexarna då, kan vi säga också. Om det är så att man nu väljer att man vill ha en flexbar bygghuvudnyckel, den Per pratade om här. Då väljer man bort möjligheten till lägenhetsflex då på den. För att då använder vi den kapaciteten för bygghuvudnyckeln istället då. Men det finns ju alla de här möjligheterna så att säga, så att kunden gör ju sitt val liksom, vad han tycker är mest värt för honom egentligen då. Mm. Så att ja, det finns de flesta möjligheterna. Bra. Tack så mycket Lasse. Mm, tack. Intressant. Ja, där var den här lilla presentationen klar. Och det är kul att se att det var en video i videon. Jag hoppas att ni såg den också. Jag såg den i alla fall på min skärm där vi då visade den lilla filmsnutten. Då är vi öppna för frågor. Jag tror att jag har både Lasse och Per med mig. Har vi med er? Är du? Jajamän. Jajamän. Jag fick en fråga här på direkten. Det är ju det här med... volymer såklart. Du nämnde Lasse att det var en ny produkt, ganska ny produkt.
Vi hade den ute på test. Hur många har vi så här till dags datum installerat på den svenska marknaden? Har vi någon uppfattning om det? Då blev det tyst. Nu hade jag lite dålig uppkoppling där, men jag tror du frågade om antalet där. Hör du mig nu, precis. Anders? Nu hör jag dig. Ja, hur många har vi sålt så här långt? Eller hur många har vi installerat? Ja, jag hör dig. Jag hör dig. Under test, eller alltså under den första perioden som vi körde för ett antal månader sedan då, så låg det på cirka 4000. Jag har inte aktuella siffror idag då, men runt 4000 då, och sen har det tillkommit ett antal då. Och det är ju då servicecylindrarna som sådana vi pratar om då. Ett låssystem består ju givetvis av flera cylindrar än servicecylindrar, så att vi räknar ju med att det i framtiden kommer att bli en stor merförsäljning såklart, både av servicecylindrar och andra typer av cylindrar som ingår i samma system som servicecylindrarna gör. Så den drar ju försäljning givetvis på de andra, på hela låssystemet som vi kanske inte skulle ha fått sålt annars då givetvis. Ja, nu fick jag en fråga här, men det var inte en fråga, det var mer än någon som hade blivit utslängd från webbinariet. Jag vet inte riktigt varför, om det är att man ligger på webben, men vi får återkomma till den personen. Jag hade en annan fråga som kom upp här i samband med har vi där, du var inne lite på lägenhets, har vi försökt positionera den i någon typ av marknad, produkten, eller kommer den här passa överallt? Nu, det var frågan. Ja, den är i första hand är den ju tänkt för bostäder såklart. Och det kan ju vara bostadsrättsföreningar eller större lägenhetssystem då. Men den går ju givetvis att använda i andra typer av låssystem om man vill ha den funktionen. Men våran målgrupp är ju så att säga ja, boenden helt enkelt. Lägenhetssystem och bostadsrättsföreningar och den typen av objekt då. Men det finns ju inget som hindrar den att sälja den på andra objekt, utan det är ju fritt fram att sälja den i alla typer av låssystem. Men det är ju där liksom som den är pinpointad för att passa då. Jag fick en fråga till. Att det är väl också så att jag menar, i och med att vi införde bygghuvudnyckel så finns det ju ingen, då går den ju att använda till egentligen all nyproduktion oavsett vad man ska använda det till. Det kan ju finnas behov av att ha en bygghuvudnyckel på en annan typ av fastighet också, under byggnationen så att säga. Ja. Så det är en funktion som går att använda till många saker. Ni nämnde ju i presentationen också att det här är då en svensk produkt, om man får uttrycka sig så, och det tar ju lite tid. Hur kommer det sig att övriga Europa inte ser den här funktionen lika viktig som vi? Har vi något svar på det? Det är en fråga jag fick här i Sverige. Jag tror det är av rent historiska skäl då, att den har funnits på marknaden i Sverige och att vi har legat på då. Så att, jag menar, vi har ju alla hjälps åt på något sätt att marknadsfört den så att man förstår nyttan av den. Jag tror inte att man förstår riktigt funktionen i övriga länder då, men nu visar det sig ju att de har intresse så fort som vi har släppt den här hos oss då, så kommer den att släppas även på övriga marknader i Europa, och jag tror att det är helt enkelt att man inte har förstått riktigt nyttan med den tidigare, i och med att det har inte funnits den typen av produkt på deras marknad. Vi har ju haft den tidigare då från Assa exempelvis då. Så att här är man ju mera van vid att den funktionen finns då, så att man har det kravet. Ja, när det ser man. Det var en fråga till här som sagt. Vad är det då? Jo, det är väl det att det här tror vi ju är en flaggskeppsprodukt för oss. Och hur kommer vi gå ut och marknadsföra? Finns det marknadsföringsmaterial tillgängligt på de här produkterna som vi har presenterat nu under tre dagar, Lasse och Per? Absolut. Ja, vi har ju tullat ut material. Precis. Förlåt, kan ni ta en i taget? Tack. Kör du, Lasse. Jo, det finns ju ett nyligen framtaget material som vi precis har lanserat här i veckorna nu då, som innefattar både broschyrmaterial för konceptet som sådant då, Pextra Plus, men även då specifikt material för SAT servicefunktionen då. Och det här är ju material som våra säljare kommer att gå ut nu med till alla
återförsäljare och även slutkunder givetvis om de är intresserade. Så att det finns ett helt nytt material på hela konceptet och framförallt då på SAP och servicefunktionen. Och vi kommer ju även att kontakta då de som har varit med på webbinariet efteråt här för att tillhandahålla och se till att alla har fräscht material på de här grejerna. Och man brukar säga seeing is believing, då får vi också be, om bokar man upp ett besök nu när vi kan det kan man ju ta med sig en servicecylinder och visa precis som ni gjorde där på videon. Det är alltid bra att få känna på de här grejerna på plats och ställe, tänkte jag säga. Och det finns ju även democylindrar att tillgå såklart. Och det här materialet kan vi ju säga också då att, som du säger, seeing is believing, det är ju även tryckt då så att säga. Så vi tillhandahåller det ju både tryckt och i digital form då. Ja. Ja, har vi några mer frågor? Har ni någonting ni vill tillägga, grabbar? Nej, jag tror att det inte, om det inte är någon som har någon fråga. Och som sagt, som vi har sagt de andra dagarna, kommer ni få något så maila gärna efteråt också så ska vi se till att ni får svar. Och nu kommer vi också skicka ut efter de här webbinarierna lite synpunkter eller rätt sagt lite input från er som har bevittnat de här grejerna, och vi är jättespända på att höra vad ni tycker om att vi kombinerar så att säga inspelat material med live material. Det är ju för våran del är det ju väldigt effektivt att kunna göra på det sättet, men det ska ju också funka för er som lyssnar, så att gärna feedback på hur ni tyckte att det var och gärna också en feedback på huruvida den här tiden är bra, för nu kommer vi sannolikt före jul, som jag nämnde i början på de här dagarna, att gå ut med flera webbinarier. Och då är ju frågan om den här tiden starta nio är bättre än tiden att starta klockan ett. Det är väl det som är en fråga. Så den skulle man vilja ha lite feedback på vad ni tycker också. Eller om ni helt enkelt vill ha en annan tid. Men fördelen med att allting är inspelat är att om man inte kan vara med live då, så kan man ju alltid plocka upp de här grejerna på vår hemsida som är by the way alldeles ny och fräsch. Också en sån här grej som är kul att tillägga, där vi då i Sverige är den enda bolaget i världen utav Dormakaba som har fått lansera en ny webbsida. Återigen, som servicecylindern, vi ligger lite före övriga världen verkar sen, även på den typen av kommunikation. Så att använd gärna den, där finns mycket att hämta, mycket att titta på, mycket bra kontaktvägar och så vidare. Och som sagt, webbinarierna och de nya nästa webbinarier kommer också att komma ligga där då med inbjudan. Så om det inte är någonting mer att tillägga så avvaktar sen vi får någon fråga. Det var en person i gänget här som var med som av någon anledning blev utkastad. Och jag kan bara se att han körde via webben, står det. Jag vet inte vad du menas med det, så vi får undersöka varför han har blivit utslängd. Internet funkar för honom, men han har blivit utslängd både idag och igår faktiskt, efter en stund. Så att någon teknisk grej där måste vi fiska reda på vad det kan vara. Men som sagt, annars så tackar vi för att ni har varit med på de här tre dagarna. Som sagt, ett effektivt och bra sätt att kommunicera med, och vi ser fram emot feedback också. Tack ska ni ha! Tack så mycket.